Sparka in min dörr. Du sa att allting skulle bli som förr, men du gör att jag är väl inte trög. Naja, nu är det dags för kategorin föräldrabloggar. Och vinnaren bland föräldrabloggarna är Jossan P. Grattis Jossan! Nästa vinnare kommer att dras på måndag. Så kika in här då.